Sista lilla området inom procent handlar om index och KPI eller konsumentprisindex. Och det här kommer ni säkert komma i kontakt med kanske på samhällskunskapen eller om ni läser någon ekonomi någon gång. Och KPI är alltså konsumentprisindex. Och det man använder det till det är att kolla hur priserna utvecklas totalt sett. Därför att det är så att det blir dyrare och dyrare. För det mesta brukar det vara så i alla fall. Och det här bygger på det här med förändringsfaktor som jag pratade om. Så det här har man verkligen nytta av det. Vi ska ta några exempel här. Här behöver man en lista. Och den här kommer ni få ha med er på provet också. Jag kommer att kopiera upp den. För det kommer komma någon uppgift på provet om det här. Och det funkar så att 1980... Det tog man som grundår. Då var KPI eller indexet 100. Det betyder att det här är startvärdet. Här har varken priserna ökat eller minskat någonting. Utan det är utgångspunkten 100. Så det kan ni jämföra med en förändringsfaktor på 1. Eller 100%. Då har det varken ökat eller minskat. Och sen ser ni att det blir högre och högre. Det vill säga då är priserna ökat här. Så A. Med hur många procent har priserna ökat? Från år 1980 till 2002. Var index 273. Och 1980 var det 100. Och här tar vi egentligen nya delar till gamla. 2002, 273. Nya delar till gamla. Det kommer att bli 2,73. Alltså 273%. Men det har ju inte ökat med 273%. Utan det är det som är över 100% som det har ökat med. Så alltså har det ökat med 173%. Så B. Hur mycket har det ökat med från 2002 till 2010. Nya delar till gamla. Det nya är 303. Det gamla är 273. Nu kommer det inte bli lika enkelt att räkna ut. Utan min räknare. 303 delat i 273. 1,1 kan vi ta. Alltså 111%. Så då har alltså ökat med den del som är över 100%, det vill säga 11%. Så. Ett exempel till. Ett par skor. 1990 kostar de 399 kronor. Så hur mycket skulle de här skorna kosta 2008 om priset hade följt KPI? Ja, det man behöver kolla då det är hur många procent har priset ökat. Och vad gjorde vi då? Då tog vi nya delar till gamla. Det nya 2008 har vi 301 delat i det gamla. 1990 var det 208. Så det här är ju hur mycket det har ökat. Här var ju förändringsfaktorn alltså. Men om vi då tar förändringsfaktorn gånger det gamla priset. Som det var från början, 399. Så då kommer vi att få svaret på det här. Direkt. Vi slår det bara. 301 delat i 208 gånger 399. Vi får priset direkt. Så 577 kronor skulle de här skorna ha kostat 2008 om priset hade följt KPI.